Ne böyle ülkelendin? Ne min son? Hejsan allihopa och välkomna. Idag ska vi köra en... Vadå? Ja. Nummer 16 och varför parkour? Oh no, inte höghuset. Nej men... Nej det här är inte höghus va? Nej men det är någonting. Åh, oh, man kan skjuta på mig. Boom. Ej. Var det något i den där då? Nej, inte. Ah! Oh! Ska man använda de här eller? Nej, det ska man inte. Jag tror inte man kan köpa kol med... Vagnar! Men man kanske. Ja. Nu kanske jag... Det känns som att jag är väldigt mycket i vägen för att du ska hoppa på mig. Nej, det är det inte. Bra. Det känns som att jag bara åka gå. Okej, vi får ner alla. Va? Hejdå! Bort med dig, din äckliga vagnjäkel. Bara åka gå. Nu är jag en vagn! Kom igen nu, vagn. Jaha, de kan inte åka av. Tror vi sönder den. Tar deras vagnar och kastar iväg dem. Ska vi? Jag vet inte, det borde inte vara framåt. Där borde det vara, ja. Eller? Ja, det borde vara det. Borde det inte det hoppet bli ganska svårt då? Då är ju... Ja. Det där är ju precis omöjligt. Eftersom att... Men hur i... Jag hatar såna här grejer där man inte vet vad man ska. Exakt. Vänta. Ja, hit är det ju inte i alla fall. Men vänta. Är det inte så här? Kan jag testa? Jag fan. Vänta. Kan man hoppa dit? Men vad, kan de inte visa på något sätt? Please. Oh no! Varför ser jag ut den här? Det måste ju vara någon här grej. Man kanske ska använda blocken man har där. Vilka block? Från vagnarna. Nej, jag tror inte. Men vänta lite. Eller? Oh my god. Går inte att landa på den här. Vi går ut på den här Sebbe. Vänta, kolla. Vänta, aktar du lite bara. Yes. Wow. Det går ju liksom att springa ut hela vägen på den där. Vänta. Ja, det här borde gå. Men jag klipper här tills vi har fungerat ute. Ah, vad fan. Den är ganska svår den här. Jag ska äta lite. Jag vet inte fan om det går alltså. Det är, jag vet inte heller bomba vad man ska ha heller så att. Jag hatar såna här banor. Maybe we should try another way, like this. Wait, come here. Follow me. Follow me, my friend. Oh no, that's the wrong way. Bad, Davy, bad. Maybe we should jump here and jump here and jump and jump. Yes, yeah. Men alltså, det måste ju vara att man ska hoppa över där på något sätt. Men det här måste väl ha någonting med det att göra? Ja. Ja, oh, men fuck you, jävla f... Alltså, det är det jag tror att det har med något sånt att göra. Vänta.
Finns det någon stege på andra sidan av någonting? Ja, gör det. Hur ska man hoppa? Till den där. Sen kan man... Sen upp där kanske. Hur ska jag upp här? Ja, där. Hoppå. Jag var på den stolpen så går det och hoppar dit. Nej, så höll jag in. Vad händer om man hoppar? Försöker hoppa. Nej, det går inte. Vart är du? Är du här uppe? Fasen, kom du upp hit? Precis, steg jag här. Vart? Aha, men... Du kanske är meningen att man ska hit bak istället. Ja, det borde inte vara att man ska gå upp här. Men det är ju bara så här. Vänta. Man går här på kanten och bara... Det är nog inte meningen, men... Nej, vi hittar ju en massa sådana här buggar. Okej, ska vi börja här då? Ja. Ja, oh, nu är vi tillbaka. Och vi hittar en liten... Vi hittade den världen som gick. Vi vet inte om man ska ta den, men... Nej, det borde inte vara så, för man ska ju kunna hoppa. Men vart var det vi fastnade förut? Det var där borta. Var det långt upp? Oj, jävlar. Ja, det var det. Ja, för jag tror inte att det här är meningen. Nej. Men vi kör på det. Ja, du klarar det. Helvete. Alltså, jag kommer missa det här också. Okej, jag skojar. Okej, jag är osäker. Väldigt, väldigt osäker om man ska ta den här vägen, men kör på. Ja, jag tror inte man ska göra det. Men vi hittar faktiskt inte någon annan väg, så vi ber så hemskt mycket om ursäkt om ni... Ni får skriva om vi fuskar och så. Helt okej. Okay. Ni får absolut skriva det. Men vi fattar inte vad man skulle. Så vi ska nog slipa, va? Ja. Så här ses vi imorgon. Hejdå. Hejdå.